När man pratar om stormaktstiden i Sverige så pratar man oftast om kungar och drottningar, slag och stora krig. Men hur var det för befolkningen i Sverige under stormaktstiden? Ja, till exempel så var det ju så att samhället i Sverige var fortfarande uppdelat i ett ståndssamhälle. Där vi hade adel, präster, borgare och bönder. Adeln var de som hjälpte kungen och hjälpte honom att styra riket och administrera riket. Det var de som ägde mark och hade det bäst. Prästerna hade det också bra och de hade också viktiga samhällsfunktioner som till exempel kyrkoböcker och hålla efter regler och religionen. Borgarna, det var de som bodde i städerna medan bönderna var de som bodde ute på landsbygden. Under delar av stormaktstiden var stora delar av Norge, Danmark, Baltikum och en hel del platser i norra Tyskland svenska. Som i övriga Europa så bodde de mesta människorna ute på landsbygden utanför städerna. Det var ungefär 95%. Många människor var fattiga. I Sverige fanns det många olika nationaliteter och det pratades många olika språk. Befolkningen, ja, vid början av 1600-talet och stormaktstidens start så fanns det knappt 1 miljon invånare. Men vid 1718 så fanns det över 1,8 miljoner invånare i Sverige. Det var skillnad mellan män och kvinnor under den här tiden. Männen hade mer rättigheter än kvinnor och det var männen som hade det största ansvaret när det gäller arbete. Till exempel ute på landsbygden så var det männen som ansvarade för att jaga och arbeta på fälten. Och i städerna var det männen som var de som arbetade med hantverk. Kvinnorna, de hade förvisso ett stort uppdrag och det var att ta hand om familjen och djuren. Det var bara män som fick bli soldater. Det var många män som skrevs ut till just den svenska armén. Det innebar att väldigt många unga män dog som soldater eller kom tillbaka till Sverige svårt sårade. För kvinnor då? Ja, döttrarna stod under sina fäder innan de gifte sig. Det var de som hade hand om mat, husdjur och barn och familjen. Och de hade inte samma rättsliga rättigheter som männen. Barnen? Ja, barn stod som små vuxna och fick både arbete och hjälpa till. Tjejerna fick utbilda sig, till exempel i matlagning, att ta hand om barn. Läsa, underhålla gäster och skriva. Medan pojkar kunde få utbildning i till exempel matematik, krigskonst, läs och skriva. Så tjejers utbildning skilde sig lite gentemot pojkarna. Barnaga var tillåtet, man fick slå och straffa barn. Barnarbete var tillåtet. Barn skulle uppfostras strängt och till den kristna läran. De flesta bönderna bodde i små stugor med oftast ett två små rum. Eldstad hade man i ett av rummen och det var den enda ljuskällan som fanns. Och det var också det stället som man ofta sov på, för man sov och lagrade mat på ett och samma ställe. I regel så gjorde man det mesta i ett och samma rum. Man lagrade mat, man sov, man arbetade, man födde barn och man dog. Bönderna hade självhushåll och man skaffade det man behövde. Man tillverkade det mesta själva helt enkelt. Hade man pigor eller drängar som arbetade på gården så fick de oftast då betalt i mat och husrum. Bönderna betalade väldigt mycket skatt, vilket var, gjorde det att bönderna hade det svårt under stormaktstiden. De fick slita och det var de som fick dra det mesta utav det tunga lasset under kungens krig. Många män skrevs ut som soldater och fick lämna sina gårdar. Då var det kvinnor som stod kvar där och fick ta över männens sysslor. Livet i städerna skilde sig mycket från det på landsbygden. De som hade pengar, de kunde låta sina barn gå i skolan och få en bra utbildning. När barn på barnhem fick också ofta utbildning till exempel olika hantverksyrken och kristendomen. Det fanns mycket krigsänkor och fattiga från landsbygden som gärna kom in till städerna och försökte tigga ihop pengar. Men de blev ofta bortkörda utav stadens vaktare så att man inte ville ha tiggare och tjuvar i städerna. I städerna fanns det inga avlopp. Det fanns inga vattenledningar, det fanns ingen sophämtning. Vilket gjorde att det luktade illa och var riktigt smutsigt på gatorna. I många av städerna fanns det väldigt många olika nationaliteter. Det berodde på att det var många handelsmän från andra europeiska städer som kom till städerna för att handla. Och det gjorde också att det talades väldigt många olika språk i de svenska städerna. Kyrkans makt var stor över folket. Kyrkan var jätteviktig under stormaktstiden. Alla var tvungna att gå kyrkan på söndagar och alla skulle kunna den kristna läran. I kyrkan såg man till att religionens regler, de 10 budorden, följdes och att man ledde på ett bra sätt.
prediker om hur man skulle leva som en god kristen. Och det kunde också vara så att prästerna kunde straffa dem som bröt kyrkans regler. Till exempel om man var otrogen eller någonting liknande. Man såg att Gud var som en hämnare som inte lämnade några oförrätter ostraffade. Så om det gick illa i kriget eller om det var någonting som inte funkade, det blev missväxt eller någonting, så sa man i kyrkan att det var Guds straff för att människorna hade syndat. En jätteviktig sak som kyrkan och prästerna hade var kyrkoböckerna. För i kyrkoböckerna skrev man in alla som föddes och dog i de olika socknarna. Och det var jätteviktigt för kungen att ta reda på alla människor som föddes, eftersom att han behövde män till sin armé. Plus att han behövde veta vilka människor som fanns så han kunde ta ut skatt från alla. Prästerna höll koll på folket skulle man kunna säga. Och sen var det så att eftersom att kyrkan var det stället som alla gick till på söndagar, så det är också en väldigt viktig samhällspunkt där man kunde ge ut information till befolkningen.